god morgon, Ian Bams. Ryggen var rak men ändå avslappnad. Ja, promenadpositionen hade också en bra hållning, så jag tyckte det var jättebra. Jag kan faktiskt inte komma ihåg att i Tyskland att det fanns någon sån bra vals i början av programmet. Får vi se. Okej, Tony, vad säger du? Det var väldigt dramatiskt och det var väldigt känslomässigt vals du gjorde. Det var underhållningsmässigt, det var bra. När du förbättrar din teknik så kan du gå väldigt långt i det här programmet. Så det var en bra start. Okej. Jag ska passa på att säga det också. Det är så att vi har lite svårt att förstå Tony ibland. Så för dig måste det vara helt omöjligt. Så jag tänkte att det han sa, det var att det är det bästa han har sett på 6 år. Och han tycker att du spelar jättebra fiol och han har bägge dina 2 skivor. Jättebra. Tack Jörgen, tack så mycket Alexander och Malin för Amal. Vad säger ni där hemma? Tycker du att Alexander Rybak dansar lika bra som han spelar och sjunger? Då ringer du 099 414 07. Eller smsa Alexander till 72 400.